We'll take it from here. Who the hell are you? INS Division 6. There is no Division 6. Precis som i filmen Men in Black, för det är lite som att Tommy Lee Jones och Will Smiths karaktärer nu blir helt på riktigt. NASA vill nämligen att du som har avancerad kännedom om planeten Jordens beskydd ska söka deras nya tjänst som planetväktare. Tjänsten som nästan omöjligt kan skilja tankarna från filmen från 1997 går ut på att övervaka så att inte Tellus-bakterier ska förorena rymden eller att rymdbakterier kontaminerar vår jord. För, menar NASA, om vi lyckas undvika detta, då tror myndigheten att vi lättare kan hitta liv någon annanstans. Och om planetväktaren eller någon annan person hittar liv i rymden, att de då ser till att jordens biosfär, alltså zonen kring jorden där liv kan existera, inte skadas vid en eventuell kontakt med främmande varelser. You are no longer part of the system. We are the men in black. You know what the difference is between you and me? I make this look good. Du behöver en utbildning inom matematik, fysik eller ingenjörskap och en god förståelse av möjligheterna för organismer att överleva i extrema förhållanden. Det säger Catherine Conley, som nu jobbar som planetväktare och som själv är doktor i biologi. Sök tjänsten, för om du får den väntar en årslön på minst 1 miljon om året.